Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver ut oss och pratar om Babylon. Han kallas mister. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Han är från Lund, Göteborg, Göte Söderman. Han är din räddare i nöden, han är din högra hand. Passar du honom har det varit din nöden, man. Och där börjar vår saga. Landet tog så fort så han populär. Men när var speciell och de var likadana. Så vissa snackar skit, ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea, kommer Cool och skrek typ kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en trapp över en mus, de var hack i hän. Men det var snabbt för det var cool, han var Jackie Chan. Så bara duckade kulen med kuddebytter in på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot stupet och alla runt sig, så han backar bakåt. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är? Men alltså kommer han att klara det? Idiot! Han är vart? Han är där! Han är Mr. Cool! Han backar, nu faller han ner. Men han greppar tag i en visare på det stora jävla ur på väggen. Och tinger den nedåt till kvart över tre. För det kommer vängen att stora svavande och skjuter modernet. Det där var nära öga. Nu ska nå jävla röras. DJ, sjuk, spring eller dra. Fem, tre, ingen är kvar. Han är en god kille med solbriller på roskilde. Tjejer, säger, han är player. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick med Snook. Förlåt, ja. Jag menar Mr. Cool. Ta av dig din tricky caps. Ta av dig din tricky caps. Mr. Cool säger, ta av dig din tricky caps. Vad jag ville, ta av dig din tricky caps. Ta av dig din tricky caps.